Jag fick min första cross en vecka efter jag lärde mig att cykla av min pappa. Jag älskade att åka till crossbanan. Adrenalinet kom direkt när man skulle klä på sig stövlarna och hjälmen och sätta sig på hojen. Och det var bara en frihetskänsla, tror jag. När de flesta andra kompisarna var ute och rände på helgerna så var jag och farsan ute och tävlade. Så att istället för att glida ifrån sina föräldrar som många gjorde så blev det tvärtom för oss. Att vi blev liksom närmare varandra. Jag märkte redan när Ville var liten att han hade ett motorintresse precis som jag. Och det tog jag ganska snabbt fasta på och köpte en cross så fort han lärde sig att cykla. De här dagarna är de bästa, tycker jag, på våren när det är alltid grönt och blandat med lite tvåtaktsdoft. Det kan inte bli bättre. Men nu stannar hans hoj där borta så man ska springa. Det krävs ganska mycket för att dra runt en sån här klubb. Dels mycket ideella insatser såklart, för att det är en bana som ska skötas och det ska köras traktor och lastmaskiner. Och alla måste dra sitt strå till stacken och stötta sin förening. Jag tyckte det var helt grym, nästan lite för snabb. När jag var runt 10 tror jag vi började sälja bingolotter i min crossklubb som jag var med i hemma i Svenljunga där jag växte upp. Att folkspel finns och delar ut pengar till föreningar är ju superviktigt i och med att många klubbar har det svårt att gå runt. Ska du köra så där fortare när du blir stor? Mycket fortare. Mycket fortare? Motocrossen har varit ett intresse som jag har delat med min farsa som vi har brunnit för och nu ser jag samma glöd i ögonen på min son. Så det är ju sjukt häftigt att dela det här med honom nu som min pappa gjorde med mig.